Hele bröd vi köra blandade semi-rivespel. Ja, vi ska börja med Mortal Kombat. Mortal Kombat 3 börjar vi med. Så Sega Mega Drive. Vad fan. Alltså, vi körde fullskärm. Fullskärm, så. Så, fan. Så vi startade. Åh, fan. Exit. Select your fighter. Hur tar den? Okej. Nu kör vi Mortal Kombat. Okay. Okej, då har vi testat Mortal Kombat Open Room och så testar Sonic the Hedgehog. Nej. För Sega Mega Drive, det var jättekonstspelare. Mortal Kombat och jag testar Sonic the Hedgehog. Sega. Sonic lag presenterar. Så. Okej, som vi har ett konstigt spel. Sonic ska rädda jävla Amy för att tjäna en annan konstig person. Men han försöker kärlek med Dr. Robotnik. Han blir sitt uppe. Vad fan? Okej, så. Så där, what the fuck. Låt testa Elite-serien. Ett skitfejl, alltså. Fan. Så. Äntligen. Nej! Alltså, men då är det alltså det sista spelet. Elite-serien som jag faktiskt har laddat ner. Konstigt nog. Fast det är konstigt. Alltså, ett hockeyspel. Open Room Elite serien. Det var så sega. Men hur kan den? Det är ett Sega-spel. Öppna. Men! Ja, där var den videon slut. Hejdå. Den blev kort.